Välkomna till dag 2 här på Island. Och jag står här på Black Sand Beach, strax utanför Vik där vi har sovit för natten. Det har varit en djävulsk natt. Det har blåst typ hela natten, typ 6 timmar. Vi kanske har sovit typ 4 timmar. Det har varit jättejobbigt. Så att vi är lite trötta och irriterade. Men vi vaknar snart till, ska vi se. Här har vi 2 earth cacher som ska svara på lite frågor kring den här beachen. Och sen ska man ta lite bilder då för att bevisa att man har varit här. Så jag tänker att jag tar en liten selfie till att börja med. Det är snyggt och frisyren är den bästa idag. Vi ska fortsätta resa åt det där hållet så blir det öster och lite norr. Nordost blir det då. Ja. Bort ett ställe som heter Diamond Beach. Det ser jag fram emot. Vi var på väg till bilen så upptäckte vi att det fanns en tradd här. Det är ju kul att ta en. Ja, 1 meter här. Frågan är bara vart den är. Det ska vara en smål. Terräng 3. Oj. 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 Wow. Jag är hela vägen upp till nästa där. Jag har ju här liksom. Ja, vi har någon spoilerbild vi kan använda oss av. Ja, Vi ska se. jag tror vi får ta hjälp. Det är en sten som är lite hårig. Ja. Ja, om du... Det är inte den där som vi har på andra sidan här. Och sen så är den så där. Och så har den en plattform. Då är det den här stenen. Och så ska den ligga här. Och där låg den ju. Ja, men det var ju precis där spoilerbilden visade. Det var det. Vilken vej! Men det görs inte riktigt på bilden. Men ni har motljus, kolla. Ja, men det var ganska fint i motljus där med. Nu ska vi ta oss till bilen som står där borta och åka däråt. Nu har vi stannat mitt ute i ingenstans i något landskap som nästan påminner om månen. Nu har inte jag varit där i och för sig, men eller taget från någon Star Wars-film. Massa konstiga högar där borta. Och här ska vi lösa vår första multi här på Island. On the coordinates you'll find an info sign. You need the year in which blah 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 was founded here. It's ABC. Där står det på engelska också, founded here. Ja, 11. Där. Där. Så ska vi se. Ska vi räkna lite här då? Mm. Ska vi gå och sätta oss där och räkna så vi sitter lite vettigt. Här finns också en earth cache där man ska ta kort på sig själv med den där kullen där. Jag ska se om jag kan få en bra motljusbild här då, så vi har löst den. Och där är kullen och där är jag. Där. Snyggt. Stiligt som alltid. Ja, så ska man svara på lite frågor med, men de svaren hittar man på infoskylten där. Vi har räknat och vi har hittat en geostig, så förmodligen är vi på rätt spår. 5 meter åt det där hållet. Är det här lavastenar? Jo. Coolt. Oj, det var en trashad cache. Oj, oj. Den här gången får du skriva. Det verkar så. Gud vad äckligt. Den var blöt och den var
Äcklig. Men vi fann vår första multi. Suveränt ju. Det här var en 2-2, så det var inte så svårt. Det borde vi klara. Nu ska vi fortsätta. Bort så. Vi är verkligen mitt ute i ödemarken. Där borta, långt bort i horisonten, så ser man en glaciär som sträcker sig jättelångt. Nu har vi kommit fram till Islands största vattenfall, Skogafors. 25 meter brett och 60 meter fallhöjd. Här finns en virtuell och en Earth Cache, och på den virtuella ska man ta kort på sig själv med sin flagga. I mitt fall svenska flaggan. Så här kommer bilden. Snyggt! Ja, men en stilig bild. Bra, fint vattenfall. Jag tänker att vi ska ta oss upp på toppen där och gå alla trappsteg upp hela vägen upp och se hur vattenfallet ser ut där uppifrån. Så häng med! Om jag räknar rätt så var det 475 steg upp. Nu har vi åkt rakt in i dimman och kommit fram till Diamond Beach som ligger där borta. Men innan vi ska gå och titta lite närmare på det så ska vi försöka lösa 5 stycken laddsteg här borta vid skyltarna. För att bara börja svara på frågorna då. Det var så här alternativ. Det är bra. Det var lite oklart till en början på vart man skulle hitta svaren på labben, men man hittade den genom att läsa av den här kartan. Man fick läsa lite om de här fjällen som finns här och ta reda på höjden och så vidare. Men nu ska vi gå bort och föra in isen. Det här kallas Diamond Beach på grund av alla isblock som flyter upp här. Det är glaciärvatten som kommer ner här och det är svinkallt. Något helt annat från den här varma källan vi badade i. Vi ska gå bort till andra sidan bron här och titta lite närmare på de stora isblocken. Här har vi alltså delar från en glaciär som ligger här nu och har lossnat och är på väg ut i havet där borta, där vi var förut. Här borta ska vi logga en Earth Cache tänkte vi. För de ska svara på lite frågor och sådär om området. Vi ska gå bort lite här borta. Ska vi ta en bild till Earth Cache. Du får ta min kamera här så den hamnar på rätt telefon. Så man måste bevisa att man varit här. Det är liksom alltid. Man ska inte bara ta kort på sig själv på den här Earth Cachen, utan man ska svara på några frågor. Bland annat om hur isen ser ut och hur den har bildats. De informationen hittar man på de olika tavlorna eller genom att titta på isen. Vi känner oss ganska klara här nu och ska gå tillbaka till bilen och ge oss tillbaka in mot landet och säga. Tillbaka mot Vik och sen vidare. Så får vi se vad vi hittar. Vi har många platser kvar att besöka innan vi är klara med den här ön.
Nu är vi på rull tillbaka. Vi har 4 timmar till vår campingdestination. Men på vägen dit ska vi ju självklart stanna till lite intressanta stopp. Vi vet inte riktigt vilka det blir. Vi har lite uppkast. Beroende på lite hur jobbigt det är att ta oss till dem eller vad vi orkar med. Det blir något lunchstopp ska det bli någonstans också. Ja. Jag har inte heller bestämt vad vi ska äta. Vi får se. Jag sitter här och blickar ut över glaciären. Det där är mäktigt här med snön och bergen och allt. Nu har vi svängt av den stora vägen för att stanna till vid en liten kyrka från 1884. Den är jättesöt. Hofskirke heter den. Hofs kyrka. Vi stannar inte bara till här för att titta på en kyrka, vi ska titta på en cache också såklart. Och här finns en traditionell. Den ska ligga under det här huset tror jag. Jag ser en misstänkt sten. Där var det något. Där. Jag hittar något. Så. Då var den signerad. Ska vi bara återställa den. Sådär. Jag såg knappt att det var en kyrka. Ja, inte det. Ja. Och nu ska vi ta oss ner på den här vägen. Och ut på den stora vägen igen. Och fortsätta vår resa genom landet. Här blåste en del. Nu ska vi se om vi kan hitta den här traditionella med några gamla hus som ligger inbyggda i ett berget. Här ser jag en geostig, kan det vara där? Nej. Jag provar att flytta på den här stora stenen får vi se. Nej, den sitter fast. Ja, det är något där borta. Jaha. Vilken tur att det var du som hittade, för jag hade ju ingen penna. Ja, men det är alltid intressant med sådana här gamla hus. Och det här har också varit filminspelning till en gammal film från 1984, The Raven Flies. Ingen film jag har hört talas om, men ni kan ju kolla upp det på Google eller något och se om ni hittar den. Det här får också avsluta andra dagen här på Island och vårt äventyr här. Nu ska vi lite på en camping och så ska vi göra oss redo för kvällen så att säga. Men glöm inte att prenumerera, gilla och dela inlägget så hörs vi snart igen. Hej då!